God dag, god dag! När ni trodde att det inte fanns fler loopar i C-sharp så kommer jag med en till. Den här loopen heter for each och den ska vi ta och titta på nu. Utan caps lock ska vi titta på den till och med. For each. Kopiera det där så att vi har något att pasta in. Lägger till filen av typen tom fil. Och using system, class det där, och så, jag vill nu ta och använda en loop som heter for each, eller för alla skulle man kunna säga. En for each loop är väldigt praktisk om vi har en så kallad collection av saker. Om vi har en samling av grejer i en låda, så kan vi då använda en for each loop att ta varje grej i den här lådan och göra någonting med den. För att starta igång det hela så gör vi en liten collection som vi kallar för cities. Jag har en collection som jag kallar för cities och det jag gör här är att jag fyller min collection med lite olika städer. London, Paris, New York, Friedor, stora metropoler runt om i världen. Här har vi då en samling av städer. Det jag har gjort här är en så kallad array. De där hakarna säger vi att vi har en array av strängar. Vad arrayer är, det kommer vi till senare också. Vi kan väl än så länge bara liksom inse att det vi har gjort är en lista helt enkelt med fyra stycken städer. Eller tre städer och en plats. Preder vet jag inte riktigt om det räknas som en stad nämligen. Det är inte det det handlar om idag. For each-loopen handlar om. For each-loopen ser ut som så att vi har for each item in cities i det här fallet. Item är varje pryl och cities är min collection. När vi skriver den här så kommer vi att för varje pryl i cities, i varje cities i min collection, det är min låda med grejer i. Vi tar ut en av de här grejerna och den grejen kallar vi för en item. Vi kan nu göra någonting med den här item och när vi har gjort klart det vi nu ville göra med den här item kastar vi liksom bort den itemen och går nästa och går på nästa item i listan cities. Vi kan ta och skriva ut vad vi plockade ur den här. Stad och item kallar vi nu den här prylen som vi har plockat ut. Så på det sättet så funkar for each-loopen. Vi tänker oss att vi har en collection av någonting. Vi har en låda med någonting i. Och sen så stoppar vi liksom ner handen i den här lådan som heter cities. Och plockar ut en grej och den grejen kallar vi för item. Och så gör vi någonting med den här item. Och sen så stoppar vi ner handen igen i collection som vi kallar för cities. Och den grejen som vi plockar ut då blir vår nästa item. Och for each kommer helt enkelt att gå igenom det här och for each item in collection. Faktum är att jag gillar verkligen for each-loopen. Den är så, det räcker att man liksom hör ordet så förstår man i princip vad den loopen gör. Så det vi gör här är att vi stoppar ner handen i vår collection fyra gånger eftersom det finns fyra grejer i vår collection. Och så tar vi och skriver ut det som vi då fick upp då. Vi kan lägga på en sak till i vår collection. Lägger på brasta i collection och kör det där. Och som vi ser nu så kommer vi då stoppa ner handen fem gånger i collection som vi kallar för cities. Och plocka ut och skriva ut en efter en i den här collection. Så på det där sättet så funkar en for each-loop. Om du frågar mig, en av de bättre, mer användbara typerna av loopar.
While-loopen skulle kunna skriva ut det här också. Det är inte det. Vi skulle kunna använda en for-loop för att skriva ut de här också. Om det är en while-loop skulle vi kunna skriva ut saker så länge det finns något att skriva ut. Om vi hade haft en for-loop skulle vi kollat först och främst hur många grejer finns det i collection. Och sen loopat så många gånger. Så vi skulle kunna lösa den här även med en for-loop eller en while-loop. Eller en do-while-loop för den delen också. Alla de här loop-varianterna, i alla fall för det mesta, de är utbytbara med varandra. Vi skulle kunna använda den ena eller den andra i de flesta fallen. Det som vi ska ha kanske i bakhuvudet är att de olika typerna av loopar, ser dem som olika typer av verktyg och ett verktyg måste ju inte funka i alla situationer, va? Så vi tar det verktyg som verkar vara lämpligast för stunden och använder det helt enkelt. Om vi vet på förhand hur många gånger något ska utföras, då är en for loop en bra grej. Och om vi inte vet det, så kan while, do while eller for each vara rätt sätt att göra det på. Man får faktiskt välja där. Tack för mig.